Om igen var allt som en dröm. Vi skulle färdas med en drake i härarna. Och det gjorde vi. Vi hörde det tunga trampet av Katlas fötter en bit bakom oss. Och då blåste Jonathan i luren. Och Katla måste lyda fast hon inte tyckte om det. Men så hände det. Innan hon hittar oss.